Fru talman! Ärade ledamöter! Mathias Sundin har frågat mig om varför jag inte fördömt terrorattackerna mot civila israeler och om jag avser kalla upp Palestinas ambassadör till Utrikesdepartementet för att markera mot att hon inte tar avstånd från terrorattackerna. Magnus Oscarsson har frågat mig om regeringen avser stödja moderata krafter i Palestina och i så fall vilka. Och Kent Ekeroth har frågat hur regeringen betraktar president Mahmoud Abbas, den palestinska myndigheten och Fatah. Och jag väljer att besvara interpellationerna i ett sammanhang. Låt mig först klargöra att jag uttryckligen tagit avstånd från våld mot civila och tydliggjort att alla terrorhandlingar är förkastliga och måste fördömas. I samband med de senaste våldsdåden i Israel och Palestina har jag gjort detta i ett anförande i FNs säkerhetsråd, i en debattartikel i Israels media samt vid ett flertal andra tillfällen. Mina fördömanden har gällt såväl när palestinier som israeler har utfört dåden. Jag har också betonat vikten av att skyldiga ställs inför rätta. Jag delar frågeställarnas starka oro över våldsutvecklingen i Israel och Palestina. Oktober och november präglades av våldsamheter på ett sätt och med en intensitet som inte skådats på ett decennium i Israel och på Västbanken, inklusive östra Jerusalem. Under dessa två månader dödades 21 israeler och 100 palestinier i samband med knivattacker, våldsdåd, demonstrationer och sammandrabbningar. Bara i oktober uppgick antalet skadade till 115 israeler och 7392 palestinier, varav cirka 5000 i tårgasattacker. Nuvarande situation är ohållbar. Våldet måste få ett slut. Palestinas president har offentligt tagit avstånd från terrorism, nu senast i samband med terroristattackerna i Paris, vilket också ambassadören har gjort. Utrikesdepartementet har nära diplomatiska kontakter med Palestina och Israel, inklusive med ambassadörerna i Stockholm. I dessa samtal påtalar regeringen vikten av att agera konstruktivt för att undvika ökad polarisering och ökat våld. Regeringen är mycket tydlig när det gäller avståndstagande från våld mot civila. På samma sätt som vi ställer krav på Israel ställer vi krav på Palestina. Fru talman, regeringen stöder moderata krafter i Palestina. Regeringen stöder den palestinska myndigheten och andra aktörer i Palestina som erkänner Israels rätt att existera och som söker en diplomatisk och framförhandlad lösning av konflikten så att Israel och Palestina kan leva sida vid sida i fred och säkerhet. Jag konstaterar att president Abbas har gjort det till sin livsuppgift att ersätta våldets väg med diplomatisk kamp för att nå ett slut på den israeliska ockupationen av Palestina. Jag konstaterar även att president Abbas utöver sitt avståndstagande från terrorism även har uttalat sig mot rop om våldsamt motstånd mot den israeliska ockupationsmakten. Säkerhetssamarbetet med Israel fortgår alltjämt, vilket båda sidor uppskattar. Regeringen verkar för inom palestinsk försoning, inklusive mellan Fatah och Hamas, liksom för att aktörerna ska agera konstruktivt politiskt för att få slut på ockupationen och en överenskommen tvåstatslösning. Målet är alltjämt att Israel och Palestina ska kunna leva sida vid sida i fred och säkerhet. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, det tycker jag är väldigt glädjande att Mathias Sundin och Magnus Oscarsson också deltar i den här interpellationsdebatten. De har uppenbarligen bra insikt i vad som händer i Israel. Och Wallström, hon sa att i sitt svar att Mahmoud Abbas är någon form av fredsivare och han fördömer terrorism. Och som tidigare talare varit inne på så fördömer han kanske terrorism när franska medborgare dödas. Men han känner sig så illa tvungen till det. När israeler dödas av palestinska terrorister, då är det inga större problem. Inget av morden på 20 israeler under de senaste två månaderna av palestinska terrorister har fördömts av Abbas. Tvärtom, många av PAs och Fatahs ledare har förhärligat mördarna. Jag hörde några citat alldeles nyligen. Jag har några till. Jibril Rayoub, som sitter i Fatahs centralkommitté, sa sig som 17 oktober i år i officiella palestinska tv-kanalen som svar på de pågående terrorattackerna att han gratulerar alla som utfört dem. Han är stolt över dem. Han tyckte även att ett specifikt inlägg på en blogg från en terrorist som knivhögg en annan israel borde läras ut i palestinska skolor. Abbas Zaki, också medlem i Fatahs centralkommitté, sa den 31 oktober, alltså inte alls speciellt länge sedan, att med anledning av fyra mord
på israeler. Att de som utfört de här morden är, citat, ledare. Att de som knivhugger israeler borde ha institutioner uppkallade efter dem. Och att döda är en stor grej, samt att även skrämma en israel är värt martyrskap. Er egen guldponke, Mahmoud Abbas, sa i egen hög person 16 september, vilket vi hörde alldeles nyss, det här citatet, att vi vill signa varje droppe blod som spills för Jerusalem med anledning av våldet mot Israel. För att inte tala om att palestinska myndigheten har namngett 25 skolor efter terrorister, bland annat efter Dalal Mughrabi som dödade 37 civila, varav 12 barn. Inte bara fördömer inte Abbas mordet på israeler, han belönade. Varje mördare som fångats av Israel under de senaste 2 månaderna till exempel får en lön från palestinska myndigheten och PLO. Pengar som Abbas kontrollerar. Även de 5 mördarna från Hamas som dödade ett ungt par framför deras barn får lön från Mahmoud Abbas palestinska myndighet. Det uppgår nu till mer än 1,2 miljarder kronor per år, de här löneutbetalningarna. Då kan man lite undra hur Wallström kan hävda att palestinska myndigheten med Abbas i spetsen fördömer terror när de belönar det. De högsta lönerna till terroristerna i fängelse ligger 300% över den genomsnittliga lönen för en palestinsk tjänsteman. Lönen är dessutom baserad på hur lång tid terroristen suttit i fängelse. Alltså, ju värre terrorbrott, desto mer pengar. Inte minst från svenska skattebetalare som ni gladeligen ger dem. Så antingen är Wallström djupt okunnig om Abbas egna uttalanden, om PAs konstanta hyllningar till terrorister och deras finansiella belöning, eller så ljuger hon. Och båda alternativen är inte speciellt smickrande. Så jag ska ställa 2 frågor. Är Wallström medveten om hyllningarna av terrorism från den palestinska ledningen? Från höga politiker, i deras tv, i deras barnprogram, på deras officiella Facebook- och Twitterkonto? Ja eller nej? Och är Wallström medveten om att palestinska myndigheten med hjälp av skattebetalarnas pengar, det bistånd som bland annat den här regeringen chockhöjde, belönar terrorister med pengar? Ja eller nej? Tack för det. Då går ordet till utrikesministern. Varsågod. Fru talman, ärade ledamöter. Tack för kommentarerna också från interpellanterna. Jag vill understryka 2 saker. För det första att jag förstås i djupet av mitt hjärta delar den oro för våldsutvecklingen i Israel och Palestina som interpellanterna ger uttryck för. Och jag tror att vi alla kan som mammor och pappor och systrar och bröder eller vänner kan föreställa oss den smärta som det innebär att se de vi håller av dödas på öppen gata genom den här typen av dåd. För det andra vill jag understryka att de har fel i sina påståenden om att Sverige och jag som utrikesminister inte har tagit avstånd från våldet. Jag har uttryckligen gjort det och jag har tydliggjort att alla terrorhandlingar också är förkastliga och måste fördömas av alla. I samband med de senaste våldsdåden i Israel och Palestina har jag gjort det i anförande i FNs säkerhetsråd, debattartiklar på Twitter och så vidare. Mina fördömanden har gällt förstås när palestinier såväl som israeler har utfört dåden. Och jag har också betonat vikten av att skyldiga ställs inför rätta, att man inte använder sig av utomrättsliga avrättningar. Jag hade ju förstås hoppats också att Mattias Sundin speciellt skulle hjälpa till att stärka banden mellan Sverige och Israel. Medan jag upplever att många gånger så går det ut på att så split istället mellan oss. Och att inte försöka att brygga över utan att bidra till att så split. Sverige är en vän av Israel och jag uppskattar det samarbete som vi har med Israel på väldigt många områden. Och landet är ju också en av våra främsta handelspartners i den delen av världen. Vi har mycket gemensamt som små innovativa ekonomier och vi har högt utbildade och nyfikna och kreativa befolkningar. Det finns mycket som vi kan lära av varandra och vi behöver bygga på våra relationer inom politik och forskning och näringsliv och annat. Och vi vill fortsätta fördjupa och utveckla vår relation med Israel. Så jag vänder mig mot varje försök att utmåla Sverige, vår regering eller mig som Israels fiender. Det är vi inte, utan det är tvärtom och jag upprepar det gärna. Sverige är en vän av Israel, precis som vi är en vän av Palestina. Och vi är en vän av freden. Vi är en vän av tanken att vi ska kunna bygga en tvåstatslösning.
Därför att båda länder har en självklar rätt att existera, att leva, utvecklas och må bra inom säkra och erkända gränser. Och det enda sättet att nå det här målet är ju genom en fredsprocess. Erkännandet av Palestina var att göra parterna lite mindre ojämlika och öka möjligheterna till en fredsprocess. Jag tror inte att det är här som vi ska diskutera exakt tolkningen av och översättningen av uttalanden som har gjorts. Det finns väldigt många olika tolkningar av vad Abbas har sagt och översättningar av vad Abbas har sagt, och jag tycker inte att vi ska göra det. Det viktiga är att de tar avstånd från våldet, och det har jag själv hört president Abbas göra. Så jag vet att han tar avstånd från våldet. Sen vet vi att debatten är så het i både Israel och Palestina att vi skulle önska att de båda bidrog till att faktiskt deeskalera våldet, att hjälpas åt att skapa en försonande atmosfär och att faktiskt börja att föra samtal med varandra och att starta en fredsprocess som är vettig. Och jag vet också att Palestinas ambassadör i Stockholm har tagit avstånd från våld mot civila. Och hon sa där, we are against all killings i agenda som svaret på synpunkter på knivattackerna. Och hon förklarade också att Palestinas position är diplomati och att förhandlingar är vägen framåt. Tack för det. Då går det till Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, nej, man tar inte avstånd från terrorism, som Wallström sa. Man är inte en vän av fred om man bara snackar lite grann. Och sen så belönar man en terroriststat som leds av en ledare som uppmanar till terrorism, som stödjer terrorism, som betalar pengar till terrorister. Man belönar någon sån med ett erkännande, med svenska skattebetalares pengar och med att bjuda in honom för att fotera med honom lite gulligt i Sverige. Nej, då tar man inte avstånd. Och sen så kommer Wallström och säger att jag har hört han ta avstånd. Inte en enda gång de senaste 2 månaderna, över 20 israeler döda, han tagit avstånd. På Fatahs officiella Facebook så finns det här en bild med en kniv i ryggen på en jude där det står, här i Jerusalem, passa dig. På Fatahs officiella Twitterkonto, och det här är alltså bara någon månad sedan, så är det en palestinsk terrorist som spelar fiol på en kniv som används dagligen nu för att attackera judar. Vi har en annan bild här från också Fatahs Facebook-konto. Den som har kontrollerats av Mahmoud Abbas. En bok från 1936 i Tyskland. Där det står, lita inte på en jude. Detta är alltså den 29 oktober 2015. Jag är ledsen, men det går inte att säga att Mahmoud Abbas är någon vän av fred. När han samlade propagandaapparat från sociala medier till tv-kanaler, till skolor, till moskéer, till han själv, till hans medlemmar i centralkommittén dagligen och nyligen, för bara veckor sedan, för bara dagar sedan, hylla terrorister, hylla knivattackerna, döper skolor efter mördare, har elogier på deras officiella kanaler för att hylla de som precis har knivhuggit judar. Jag är ledsen, Wallström, men det där funkar inte längre. Vad Wallström med flera måste förstå att Abbas han talar två språk. Ett till lättlurade politiker där han påstår sig vilja tala fred. Och ett annat till palestinier där han främjar, förhärligar och belönar terror. Wallström måste sluta lyssna på vad han kanske säger till henne mellan skål och vägg. Och istället lyssna på vad han säger till sina egna. Vi har bara ett annat exempel. 3 gånger i år på officiella palestinska tv-kanalen. 6 mars, 15 maj och 23 maj. Och jag kan ge dig alla källor här, när du vill. Då var det en programledare i ett barnprogram. Han satt och pratade med en docka eller något sånt. Och där sa han, mina vänner, jag talar om för er att Jaffa, och inte bara Jaffa, utan också Haifa, Accra, Nazaret och alla palestinska städer som ockuperades 1948 kommer återvända till oss en dag. Slutcitat. Och det intressanta är att Jaffa, Haifa, Accra och Nazaret ligger utanför de omtvistade områdena. Men de ska de ändå ha tillbaka. Det är detta de lär sina barn. Observera också att
PA tillåter det säkerhetssamarbete som Wallström sa i sin inledande kommentar av en anledning. För att Hamas inte ska ta över. Hade inte Israel hjälpt dem så skulle Hamas tagit över det som ni kallar Västbanken för länge, länge sedan. Jag noterar också, fru talman, att Wallström inte svarar på mina frågor. Jag ställer några frågor. Är hon medveten om den indoktrinering i hat som ständigt pågår från alla officiella kanaler inom PA? Och hur går det ihop med den fredstanken? Är hon medveten om att PA betalar ut pengar till terrorister ju mer, ju värre brott man begått? Och hur går det ihop med fredstanken? Och kan Wallström ge ett enda exempel på en Abbas fördömt den palestinska terror mot Israel i år? Jag tror inte det. Och därmed blir pratet om att man tar avstånd och man är för fred och Abbas är egentligen en rätt gullig kille. Det är en stor lögn. Antingen vet du inte om det eller så står du här och ljuger inför svenska folket. Och båda två är ganska allvarligt. Tack för det. Utrikesministern, varsågod. Fru talman, ärade ledamöter. Angående president Abbas så kan jag ändå konstatera att han har gjort det till sin livsuppgift att ersätta våldets väg med diplomatisk kamp för att få slut på den israeliska ockupationen av Palestina. Och jag kan också konstatera att president Abbas har offentligt tagit avstånd från terrorism. Han uttryckte efter terroristattackerna i Paris sin solidaritet och sympati med den franska regeringen och det franska folket mot terrorismen och för internationell enighet mot terroristhandlingar. Han gjorde också det i oktober när han uppmanade palestinier att avhålla sig från våld och sa samtidigt att han inte vill hamna i väpnad konflikt med Israel. We won't act like them. We will not use violence or force. We are peaceful. We believe in peace, in peaceful popular resistance. Den palestinska myndigheten har vid upprepade tillfällen utfäst att respektera de mänskliga rättigheterna och PLO har undertecknat den så kallade Barcelona-deklarationen som innehåller avsnitt om respekt för demokratiska processer och efterlevnad av principer om mänskliga rättigheter. Och Abbas har fortsatt säkerhetssamarbetet med Israel trots det ökande avståndet mellan parterna och trots den fortsatta bosättningspolitiken. För det är ju det som är problemet. Det är två parter här som i så fall måste agera gemensamt för att komma till en fredsprocess. Då kan inte Israel fortsätta med bosättningspolitiken där man gör en tvåpartslösning till sist, tvåstatslösning till sist omöjlig. Jag tror inte att vi ska fortsätta att plocka ut enskilda citat. Jag tror att förmodligen Kent Ekeroth är ganska tacksam om jag låter bli att plocka fram enskilda citat från medlemmar av Sverigedemokraterna eller visa på påståenden som har funnits på olika hemsidor och bloggar och Twitter. Det tror jag att vi alla tjänar på. Och man kan naturligtvis hålla på med det. Jag tycker att kritiken ska framföras, får framföras offentligt. Och så får naturligtvis palestinierna och Abbas och andra företrädare svara på det. Jag kan ju inte ta på mig den uppgiften. Jag kan säga att vilka krafter är det vi kan stödja i dagsläget om vi är intresserade av en tvåstatslösning? Vilka är det vi har att faktiskt hjälpa framåt för fred i Mellanöstern? Och då är Abbas, trots att han är försvagad och trots att det finns mycket problem med den inom palestinska försoningen, så är han den bästa kontakt vi kan få. Och han har gjort det verkligen till sin livsuppgift att verka mot våldet och verka för en förhandlad lösning. Vi lämnar inte något budgetstöd direkt till Palestina. Vi stöder den palestinska myndigheten och vi gör det genom EU-mekanismen som kallas Pegas. Och det är en noggrant öronmärkt stöd till en viss del av budgeten. Jo, det är det. Löner och pensioner till anställda inom hälso- och utbildningssektorerna. Och det är så vi använder det stödet. Och det är inga EU-medel som går till stöd till palestinska fångar i israeliska fängelser. Däremot så har vi fått information från den palestinska myndigheten liksom resten av det internationella samfundet att palestinska myndigheten bidrar till fångars mat och nödvändigheter ibland, och den palestinska myndigheten lämnar socialbidrag till vissa familjer till fångar när det finns särskilda behov. Vi i vår dialog med både Israel och Palestina så manar vi till återhållsamhet, och vi manar till att det också ska svaras proportionerligt. Och det, bara de här siffrorna är ju ändå viktiga att påpeka hur våldet ständigt eskalerar.
När 21 israeler dödas så är det 100 palestinier som har dött i samband med de här attackerna. Tack för det. Och 115 israeler så är det 7392 palestinier. Och det är det som är problemet. Och det är inte situationen i många av de andra dåden. Tack för det. Och vi måste fördöma både knivdåden och förstås oproportionerligt svar på de här dåden. Då går ordet till Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, den logik som Wallström kör med här applicerar hon inte på något land i resten av världen. Om någon annan nation skulle göra det som palestinska myndigheten gör i form av propaganda, i form av att man betalar löner till terrorister och så vidare, då skulle nog ljudet vara lite annorlunda från denna regering, vilket säger ganska mycket. Och sen så pratar Wallström om att det är öronmärkta pengar för någonting som inte går till terroristers löner. Ja, men fattar man inte hur en budget går ihop? Om palestinska myndigheten får pengar från Sverige för att täcka välfärden där, ja, då får de pengar över för att ge till terrorister. Det är ju samma kärl som pengarna tas från. Vilket innebär att när Sverige stödjer en nation med pengar som sägs gå till någon form av välfärd, ja, då har de mer pengar över till att betala till terroristerna. 1,2 miljarder per år. Borde inte regeringen reagera över detta? Och sen så säger Wallström att ja, men det går till socialt utsatta familjer, familjer som ont om pengar och bla bla bla. Men vänta lite nu. 300% högre än den genomsnittliga lönen för en palestinsk tjänsteman. Och det är inte social välfärd. 2/3 av fångarna, det är inte så att de har några familjer på det sättet. 2/3 av de fångarna som sitter är ogifta och får ändå samma höga löner. Och dessutom, ju längre tid i fängelse, desto mer pengar. Ju mer man dödar, desto mer pengar. Grattis. Och sen så kommer Wallström med ett argument som är så vanligt som man blir trött på det. Antal döda är inte ett mått på vem som har rätt och fel. Med den logiken skulle Wallström mena att Tyskland hade rätt i andra världskriget. Så är det givetvis inte. Antal döda avgör inte vem som har rätt och fel. Det som avgör vad som är rätt och fel, det är vem som står för aggressionerna, vem som står för hatet och indoktrineringen och våldet. Och det svaret på den frågan är så uppenbart så att man häpnar att den här regeringen inte ens har insett det. Det är givetvis på den så kallade palestinska sidan. Tack. Tack för det. Slutreplik, utrikesminister, varsågod. Ursäkta, fru talman, men ska man behöva höra sånt från ett parti som vars företrädare är ute på gator och torg med beväpnar sig med järnrör och pratar nedsättande om andra människor? Som min sann har uttalanden som inte platsar i en demokrati. Och var du får dina uppgifter ifrån, det vet gudarna bara. Jag tror att vi måste sansa oss i den här debatten. Vi måste ju, om vi alla här förespråkar en tvåstatslösning, och jag tror att det är det som är vår gemensamma hållning, då måste vi ju fundera mycket noga på vilka är de krafter som vi kan stödja som kan bidra till det. Det är långt ifrån perfekt, som vi vet. På båda sidor. Här finns många som är krigshetsare och som för en debatt som är osaklig, som är överdriven, som är hatfull. Och så måste vi fundera över hur skapar vi förutsättningarna för en fredsprocess eller en återgång till en fredsprocess. Det här är det bästa vi har. Vi kan fortsätta och vi ska fortsätta att kritisera Abbas. Vi ska fortsätta att kritisera när de gör saker som är felaktiga. Vi fortsätter att trycka på för att det ska bli demokratiska val. Det är så vi kan engagera oss med dem. Och jag tycker att ni har rätt att kritisera och kräva förtydligande. Vad menar du egentligen? Se till att du tydligare i så fall tar avstånd från våldet. Det tycker också jag. Men vad är alternativet? Vilka krafter är det vi ska stödja för att vi ska komma? Och det är inte oviktigt med bosättarpolitiken, för den gör en tvåstatslösning till sist omöjlig. Jag tar avstånd från knivattacker. Jag tycker det är fruktansvärt och det får inte förekomma. Och Israel har alltid rätt att försvara sig, att försäkra sig om sin säkerhet. Och på samma sätt så får inte responsen vara sån. Och det säger jag i andra situationer där responsen blir sån att det blir utomrättsliga avrättningar eller där det blir oproportionerligt. Så att antalet dödade på den sidan överstiger det ursprungliga dödsantalet flera gånger om. Det är inte rätt väg framåt för Mellanöstern.
Tack för det. Man måste sansa sig på båda sidor och vi måste vara vän av freden. Det är det handlar om i det här fallet. Och påstå inte någonting annat heller om mig, vad jag har sagt. Jag har aldrig nämnt ordet Israel i den debatten som nu refereras till. Och det är viktigt att sanningen kommer fram om detta. Tack för det, statsrådet. Men det är debatten med anledning av interpellation 150 av Mattias Sundin, Liberalerna, interpellation 156 av Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna, och interpellation 219 av Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna.